V75 Finaler Solvalla lördag 3 februari 2024. Niklas Lindstedt heter jag och det här görs i samarbete med Andelsbaren. På ATG.se nedstreck i Surahammar hittar ni mig och mina duktiga kollegor som har spel till alla de stora streckspelen såsom V75. Eh, väldigt irriterande omgång förra lördagen. Eh, flera av eh, skrällarna nämnde jag ju tidigt såsom Utah Southwind och eh, Dancing Days. Men eh, ingen eh, lycka med spikarna. Och eh, det känns som att vi är där och hugger men inte riktigt får till det. Bland annat Wood Bank blev ju fast. Eh, öppnade jättebra i eh, Första våldförsöket men eh, i andra så tog sig Stefan Persson förbi. Jag ska fatta mig lite kortare än vanligt den här gången. Eh, det blir en längre nästa vecka. Det är, eh, Jag har precis eh, flyttat och eh, ganska mycket saker att ta tag i. Som eh, sig bör när man eh, ska städa gammal lägenhet och så vidare. Så det blir lite korta rubrikformer här i eh, den här gången och så blir det längre avsnitt till nästa vecka. Eh, finaler som sagt och vi börjar i avdelning 1 där vi har eh, silverdivisionsfinal. Eh, jag kommer köra eh, skrällen, första häst och motbud. Som lite korta rubriker och jag tycker att första hästen i det här loppet är faktiskt är två Barbro Kronos. Jag tror att hon skulle kunna ta sig till ledningen. Joe Dalton nummer ett brukar är ju en jättebra häst i grund och botten men lyckas ju alltid klanta till det för sig. Skulle kunna vara så att det blir galopp direkt ifrån start här också. Motbudet som jag tycker i första hand är tre Major S som fick jättefint preparerlopp lopp senast. Och skrällen i loppet skulle kunna vara 5 Redmile Brodde som varit Jättebra flera gånger och bland annat tvåa på V75 i Kalmar senast och kommer lava och klar inför det här om man säger att han aldrig har varit i bättre form. Avdelning 2, då har vi klass 2 final och här är jag inne på att spika nummer 5 Janks Morton. Jag tror att han är i Alldeles för låg klass och tycker att 37% är rimligt eh, som eh, rimlig procent. Jag tror att han vinner det här egentligen nästan oavsett eh, utgångsläge eller fr från vilken position som helst. Eh, jag tycker att eh, han står sig väldigt bra inne här. Eh, två Grace Trot tror jag inte lika mycket på även om det är en jättefin, ett jättefint sto så Såg det kanske lite bättre ut än vad det var senast. Hon fick perfekt resa och spurtade förbi ett ganska svagt gäng om man jämför med de som startar nu. Och därav så är tipsettan 15 Janks Morton. Den jag tycker är motbudet i första hand är 6 Melby Jail. och... Den som skulle kunna vara eh, skräll här är om det blir en jättetuff körning så skulle nummer 12 Express Cash kunna vara skrällen i det här loppet. Så eh, rankar 5-1, 6-2 och eh, 12 som tänkbar skräll. Avdelning 3, då har vi eh, gulddivisionen 2140 meter Auto. Här eh, tycker jag att 6 Pepper är omgångens största favorit. Eller det tycker jag inte, utan det kan jag bara notera. Eh, jag kan säga också att jag tycker att det är omgångens bästa spik. Jag tror även här att han vinner det här eh, lite grann eh, oavsett löpningsförlopp. Han har varit eh, fantastiskt bra på slutet och eh, jag tror helt enkelt att han löser det här. Eh, motbuden ty tycker jag Ett Sweetman och eh, Fem Dark Roadster där framförallt. Jag tycker inte att det är någon annan egentligen Som ska kunna göra upp om det här Ett eh, Sweetman gick ju med punktering mot eh, Nurmos eh, Lulius Bocco eh, senast i princip eh, Halva loppet och stred ju ändå in på linjen eh, Tycker att han eh, är Första rankade motbudet och sen 5 Dark Roadster som är jättefin här också som alltid har en bra spurt till slut och bra utgångsläge. Men jag tror som sagt att 6 High On Pepper vinner det här fram och baklänges. Avdelning fyra då har vi ett Margareta lopp som blev in, inlyft på kupongen här. 4 300 000 i första pris och um, det är medeldistans. Här tycker jag att um, Rättmätig favorit. Två never give up. Han är väl äh, Andrahandare precis. Det står och vägen mellan Nermos två hästar. Men jag tycker att två never give up är äh, Rimlig första häst. Jag tycker att äh, En... Äh, ett spännande motbud äh, är ett Fyra Kenobi meras som äh, Familjen Persson äh, har. Stefan kör och Linda tränar. Spännande med bike på nu också. Och sen tycker jag att en rolig skräll i det här loppet är äh, 6 Leo de Lion som eh, borde kunna starta, starta snabbt och eh, få en bra position här. Jag tycker att det är en eh, väldigt fin häst och till enbart 3 Men som ni ser så tycker jag att man eh, nästan kan kosta på sig Att betala för samtliga hästar här för att eh, det här är väldigt öppet. Eh, här kan jag nämna ytterligare en. Jag tycker Elva toppskår är eh, intressant här också som eh, skrälls av två skrällar flaggar jag för här. 6 Leo de Lion och 11 topscore Avdelning 5, då har vi klass 1 final och här har vi egentligen Det blev lite spännande det här loppet eftersom att favoriten nummer 11 Global Caps fick bakspår. Spännande med Med biken igen här, han såg jättefin ut senast. Vunnit 10 av 11 starter. Rättmätig favorit tycker jag trots utgångsläget. Motbud tycker jag framförallt tre Moses Bocco och eh, sex Jalapeno K men även fyra Winterburn. Här tycker jag att det är ganska skiktat. Man kan nog kosta på sig en Minst fyra sträck, 3, 4, 6 och 11 tror jag att man kommer väldigt långt på. Vill man ha någon skräll här så tycker jag att 5 eller 7 vision av Gideon är den spännande skrällen här. carl som låter smyga uppåt och till enbart 2% så tycker jag att det kan vara skrällen i det här loppet. Så kosta gärna på er minst 5 sträck här då. 3, 4, 6, 7 och 11 så tycker jag att man kommer ganska långt. Avdelning 6, då har vi Diamantstorförsök, final och spårtrappa. Omgångens näst största favorit här, sju jurista. Jag tycker att det är korrekt. Första häst och eh, även min tipsätta. Men procenten är för hög. Jag tycker att eh, det finns eh, intresse att eh, gardera henne här. Eh, framförallt så tycker jag att eh, i villa, jätteintressant. Tycker hon gör det bra princip, eh, precis hela tiden. Och sen så vill jag även betala för 13 Olga Utka som har eh, väldigt bra, eh, får, har, har fått ett bra spår här. Tretton i spårtrappan. Brukar kunna komma igenom ganska bra då, betydligt bättre än till exempel spår 12. Eh, men eh, som sagt, rätt mätig favorit i sju Jurista. Men glöm för guds skull inte 2 villa eller 13 Olga Utka. Avdelning 7, då har vi 2140 meter Auto igen och det är bronsdivisionen. Eh, favorit här ska vi se så att vi är eh, rätt ute. Jag precis. av Femdanaudeggedeg. Jag tycker väl att det är rätt favorit. Men samtidigt så är det väl lite frågetecken här kring eh, hur han ska klara av eh, lång distans eller medeldistans. Han eh, behöver ju kunna vara lite mer reglerbar. Jag tror inte att han eh, vinner det här om han brakar på som han gjorde senast. Eh, eh, på 1600 där i Kalmar i Gävle. Eh, det tror jag inte eh, funkar. Eh, och eh, därav så är det lite frågetecken för honom. Jag tycker att eh, 9 It's Pepper Time och 10, eh, 11 Esposito är jätteintressanta här som motbud. Eh, de skulle kunna få lite hjälp med eh, loppdragningen här. Eller draget i loppet om... Eh, den av Deglyday trampar på. Två skrällar tycker jag är åtta. Chantis Hilton samt 12, Triton som också skulle kunna profitera på om det blir lite körning här. Men eh, rätt favorit i alla fall i 5 Down of Deglyday. Och glöm för guds skulle inte 8 och 12 om ni ändå garderar på. Så det var allt för mig och så hörs vi igen med mer utförligt inför nästa vecka. Stort lycka till med spelet. Tack för att ni tittar och handla gärna en andel. Ha det bra. Hej hej.